För att den här har alldeles nyligen, för en månad sen tror jag, blivit klar. Det här är en Imperial Crown Convertible från 1958. En stor applåd! Den här bilen var i ett bedrövligt skick när Erik fick tag i den. Och nu har han 100% renoverat precis allt. Och jag kan säga, jag har gått runt och tittat på den här bilen idag. Och det finns ingenting som inte är hur fint som helst på bilen. Det är en fantastisk finish. Och självklart ska vi göra ett reportage om bilen i Wheels. Det är redan, om inte för, jag tror det kan vara fotat redan till och med. 6 veckor sedan är det som den här blir klar. Och med hjälp av kompisar som har hjälpt till med lite grann. 85% säger Erik att han själv har gjort på bilen. Och den här är originalrenoverad. Det är inredning, motor, lack, krom. Allt är gjort, eller hur? Jajamän, den är 100% renoverad. Och du har all anledning att vara oerhört stolt. Hur länge höll du på med renoveringen? Nästan 5 år. Och timmarna, det vill du inte ens tänka? Nej, helt enkelt. Nej, det blir ju tusentals timmar. Och det här är bara ett enda ord egentligen. Respekt. För att det åker omkring en bil här som är från 1958, men den är i princip ny efter att Erik har gjort ordning den. Och det är helt fantastiskt. Det är värd att beundra. Och är det här som är er favoritbil, då är det också People's Choice. Det är ert jobb idag. De här killarna har lagt ner tusentals timmar, så att om ni orkar lägga ner 10 minuter på att rösta på er egen favorit, så finns det en brevlåda i Wheels-tältet. Röstningen tar slut ungefär 5 minuter efter avslutad bilbedömning. Och sen drar vi en vinnare bland er som röstar på People's Choice. Vi tackar Erik, jag hade kunnat stå här hela dagen. Men vi har många som vill fram. Och gör så när ni går runt här på fältet sen. Stanna till en stund och titta på bilarna lite grann till. För att jag önskar som sagt att vi kunde prata en hel dag om varje bil. Applåder och respekt.